Den vanligaste set of mind runt Glenn, det är Glennkoma. Istället för paltkoma så är det Glennkoma. Man, ligger, för, man liksom ligger utslagen, man har fått alldeles för mycket Glenn. Jag försöker ta det här som någon sorts kritik och må dåligt över det, men det går inte. <laughs> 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 för att jag tycker så mycket you. om palt? Oh. Nej, för att jag tycker så mycket om Glenn. Och med det så tror jag att podden inleds. Vi var väldigt förvirrade innan vi började spela in och vi var lite förvirrade nu. Jag tror vi, vi, bara, vi bara kör. Hej allihopa. Tja. Hej. hej. Uh, det är jättekul att ni alla är här, men jag tänker ignorera Glenn och Siri ett litet tag. Så tänker jag prata med dig Anders. Hej. Hej Linus, hej. Du har inte varit med på ett litet tag. Nej, alltså folk har ju liksom kommenterat på det här. Och jag så här, har inte reflekterat vidare mycket över det. För att, är det här det tredje avsnittet för säsongen? Ja, jo, det är det ju, så det är ju lite förklarligt också. Jag har du ja. varit med på några av de tre så? Nej, precis. Och jag var med, jag gjorde ändå min sommarpodd. Liksom. Ja. Även om den var väldigt laid back och, och chill, så, så gjorde jag ju den. Men, mm. men, ja, jag har ju inte spelat skit mycket Det är väl också en förklaring till varför jag inte har varit med, kanske. Och så mm, då... brukar jag göra lite poddar ändå va, så att, det, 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 va? Ja. Jag vet inte vad du menar. <laughs> nej, nej jag, har, äh... jag, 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 jag har chillat ner lite med det, rent allmänt. Och det har väl varit under hela året, i stort sett. Skönt? Ja, väldigt skönt och behövligt, tror jag. Vi, vi skämtade här innan om att jag eh, behöver sova. För att jag har gjort så mycket podd tidigare. Och så långa poddar framförallt Du kan få sova under alla partier när inte du pratar. Ja, jag, redan, redan där höll jag på att säga. Mm. <laughs> uh, men mer intressant än att du inte har poddat på länge. Du har nytt jobb. Ja, nytt jobb. Ja, ja jag var tvungen att stoppa Siri från att fråga ut dig. Uh, <laughs> <laughs> ja. Jag, jag vet inte du kan, du kan, hur mycket vi kan, man kan säga om nya jobb. Siri får inte säga någonting om sitt superhemliga jobb. Nej, men uh, secret agent man jobb. Nej, ja. nu fick jag det verkligen att låta så himla mycket mer spännande än vad det är. Vilket också är lite kul. Ja, <laughs> så yes, jag tycker vi ska bara, vi ska bara odla mm. på det här. Siris jobb är hemligt ja. och därför coolt. Ja, yep. vi, vi säger det. Men, men, men hur är ditt nya jobb? Det är inte så hemligt i alla fall. Jag jobbar inom en verksamhet som kallas daglig verksamhet. Där man då, folk som bor på LSS-boenden och liknande kommer och tränar på att jobba i diverse olika utsträckning. Mitt jobb, på, ett, på en sån enhet är ju att liksom motivera, lyfta upp och jobba med det friska hos folk. Så det är ett vårdyrke utifrån att jag har en vårdbakgrund fortfarande. Ehm, och så. Men det är, jag har aldrig jobbat inom den här typen av verksamhet innan och jag, jag har alltid tyckt att det har varit en spännande verksamhet och jag tycker hittills att det är förbannat jävla kul. Så att det, det känns bra. Gud var roligt att höra. Mm? Så du känner dig bekväm nu i har vi, har vi berättat allmänt för folk att du har flyttat upp till Gävle nu? Inte i den här podden tror jag. Så det, det är väl också en, en, ett uttalande att jag officiellt är Gävlebo just nu. Jag vet inte om jag behöver ett uttalande dock. Du men, men... måste gå ut med det. komma <laughs> ut för familj och vänner. Nu gör vi det offentligt, mm. att jag bor i Gävle. Japp, du delar stad med Ludde nu så att... Ja, ja. Jag, jag, kan åka, jag kan hoppa på en buss och vara hos Ludde om 20 minuter. Gör inte det för vi håller på att spela in dumt just nu. Det är dumt just nu. Men jag kan om jag vill. Om du vill. Uh, men, men vi går vidare från dig nu. Du, nu har du fått ta din lilla del. Så, så nu ja. kan du kan, somna. Kan jag, kan, jag gå, kan jag gå och lägga mig nu? Yes. Ja, Godnatt Anders. Vi, vi hörs sen när vi pratar om vad vi spelat. Yes. Uh, vem var det längst tid sedan de var med? Glenn? Ja, FECIDI var väl med förra veckan? Nej. Jag tror Eller? Nej. Var jag? Jag kommer inte ihåg ärligt talat. Nej, jag vet inte. <laughs> jag, var för, för eh, jag var med för två veckor sedan, eller var det tre veckor sedan? Strunt ah, samma. Eh, <laughs> Hur är det med dig? Det, det är bra. Jag har eh, varit, varit klar med min, jag vet inte det, den delkursen som jag höll på med. Jag var klar med i söndags. Så jag påbörjade en ny igår, i måndags alltså. Och det känns bra. Nu ska jag lära barnen att räkna matte. Kul! Eller? Ja. Ja. Vilken, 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 vilken nivå av matte är det? Jag ska försöka ta mig in på eh, andra eh, gradsekvationer. gradsekvationer. No. Eh, men vi får se hur det går med det. Ah. Obs, ah. det var ett skoj. Jag ska bli förskollärare. Jag har tur om man kan räkna till tre äpplen. Inte jag, i dagens samhälle. Idag, ver nej, nej, alltså, du Idag verkar det ju som att så här barn som går i tvåan ska skriva. Typ uppsatser. Eller har jag är fel? <laughs> ja. Barn som, alltså som går i tvåan går oftast inte i förskolan dock. Nej, nej, men nej, jag menar du ska det. Vara det ska liksom. för... eh, du ska ju kunna gå ur förskolan in i arbetslivet. Ja, exakt. <laughs> Det inte, enligt, inte enligt läroplanen för förskolan från Nej, 98, men det jävla, 2016. Oh, det är någon jävla flumskola. Det är en jävla hippie som har skrivit den. Miljöpartist -tomten. Som faktiskt, eh, du, det, den där jävla miljöpartist-tomten. Folk ska vara klara. Du har, vad ska, vad ska man säga? Det är det som är så roligt med, med de svenska skollagarna. De skrivs ju alltid ganska brett och fritt för att de inte ska behöva skrivas om vart fjärde år, potentiellt eftersom det byts regering. Med det sagt så är förskolans eh, läroplan eh, ganska flummig. Men det handlar ju också om barn som är yng som yngst ett och ett halvt år gamla. Det är svårt att skriva att barnen ska kunna det här eftersom man, man, man utvecklats ganska mycket på de fyra, fem åren man går i förskolan potentiellt. Jag har alltid, alltid tyckt läroplanen var så konstig och en sak har hängt med mig från, eh, från läroplanen. Eh, eller vänta, det man ska, skulle kunna... Betygskriterierna i musik i högstadiet hänger kvar, Även om det var 700, eller 800 eller 900. Men det var att för ett MVG så skulle man kunna sjunga ganska bra eller spela ett instrument mycket bra. <laughs> Och jag tyckte alltid det var så märkligt. Ja, det är, jag inte, ihåg det inte det, också det Är också lite undring. så här taskigt åt flera håll? För ett instrument är väl inte något man bara liksom, ja, men det här, jag ska bli jättebra på det här nu när jag går i andra ring, liksom. Det, det krävs ju hur många års träning som helst, tänker jag. Eller? Ja, ja jag vet men, men fråga Glenn, man måste träna rösten också. Ja, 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 ja. ja, ja. Det Folk säger det, men jag vet inte om jag tror på Men honom. jag har alltid tyckt sånt har varit så jäkla konstigt, typ som att man kan få betyg i idrott också. Att så här, okej, okay, jag har bra kondition, därför får jag MVG, tack. Du, Nej, alltså. ja, du, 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 kolla på Siri. Satan alltså, den där, hon spelar ju spökboll som ett. En gud, måste vi Jag hatade spökboll, ja men precis! Jag hatade <laughs> spö ja. spökboll! Ja, spökboll var ju toppen! Ja det är ju jättekul med spökboll! Men jag hamnade ja, alltid i det där laget som var liksom där jag var sist och alla bara liksom köttade bollar mot den. Men då, var ju, då måste du ha varit då i den, bland den bättre hälften av alla här Alltså jag, jag gick estet, på en kommunal skola så att jag vet inte liksom riktigt hur, ja, vad men det ge, säger. Det, det gjorde väl dina, det gjorde väl dina motspelare också? Ja, betyder. ja, men det är det ja, jag menar. Men, det... Men det är det för jävla argument? Ja, ja men jag var, jag var kanske liksom i, i det stora hela inte, i, ute i den riktiga världen var jag kanske inte så vältränad, men i den här Nej, klassen okay. kanske jag var äh, vältränad. Det var så det, jag förstår, jag förstår. <laughs> det vill säga, jag vi kunde springa hundra meter utan att få liksom <laughs> Ungefär. Om vi backar tillbaka till musik och musiklärare. Har någon av er någonsin haft en bra musiklärare? Alltså på riktigt en bra lärare, inte en gubbe som kan spela piano. Utan en bra musiklärare. Ja. Nej. Ja. Okay. Ingeborg Okej, okay. jag, jag, jag börjar tro nämligen att det här är en myt. Att det inte <laughs> finns några bra musiklärare. För att jag tror inte att det är på, liksom, högst upp på tottenbollen, och det är väl lite samma med gympalärare egentligen. Högst upp på tottenbålen när man går och ska bli lärare. Jag kan inte tänka mig det. Vissa blir Måns eller ja, och vissa blir musiklärare. Eller? Ja. ja. Jag, tror, jag tror också det finns väldigt få kvalificerade musiklärare. Alltså jag tror det är väldigt många, den här personen kan lite musik, nu får du lära ut det till barnen. Ja. Med vår musiklärare som hette då Ingeborg så fick vi sjunga en, eh, det var absolut inte så att hon sa det då, men en normkritisk version av eh, Jag såg tomten kyssa, hur går den? Mor, jag, jag, såg... jag såg mamma kyssa tomten. Ja, precis. Jag såg pappa kyssa tomten. Det, inte som ett skämt eller någonting, det var bara, hon hade skrivit om texten. Det var kul. Hon ändrade ett ord. Nej, Det hon mig, det är eh, okej då. Ja, strunt samma. Nu när jag tänker på det så var det, var ju, eh, det var ju progressivt av henne då. För det var ändå... Mm. 15 år sedan. Ja. Alla mina musiklärare har hatat barn. Alltså verkligen. Man <laughs> jag trodde de skulle säga att dig. Har <laughs> hatat men, ja. Ja, men Jag har ju in, jag har ingått Just. i den här breda gruppen barn. Så att. Ja, men alltså, barn är dum. ju dum i huvudet också. Tänk på att försöka lära <laughs> ut musik till barn. Det är ju ja, en mardröm på pappret. Men man ja, ska verkligen. inte låta det liksom skina igenom. Väl, hur, hur ser läroplanen ut för musik egentligen? Ja du var inne på det, det ska säga, sjunga halvbra eller spela något instrument bra. Men mm. vad gör man? Alltså det pluggar alltså, inte så här Alltså jag hade en jättebra musiklärare, eller jättebra, nu ska jag inte dra i, men han var okej bra i högstadiet <laughs> Eh, han, var bra, han var bra med musiklärarmått. Ja, med musiklärarmått så var han bra. Och eh, vi, vi hade även så här, prov i musikhistoria och så här, pop, right. eh, popmusik och så. Typ. så vi fick du, vilket år kom Abbas arrival? Ja, eller? men ja, typ. Men eh, när kom Daft Punks around the world? Liksom. Nice. Sånt som mm. jag har haft så nytta av eh, efteråt. I mitt. På så. alla fester runt klockan två? Ja. Yep. Kom den låten. Yep. <laughs> det, det här låter mer som musikquiz på Harris. Oh. Än, än, än prov i i, i skolan. Ja, men jag, jag gav jag, var så gav han oss Jag kan ju säga att eh, det finns ju en del alkiskrogar nära min, min gamla högstadie. Där man, de har eventuellt musikquiz, så att det kanske var så han förberedde han oss ska, inför framtiden, han, tänker jag. Han satt på musikquizen på främst och bara skrev han ner alla frågor. Det här är bra, det här är bra skit. Men inom, inom ett sånt brett och stort ämne som verkligen involverar de allra, allra flesta, runt om oss, så borde det ju finnas intressanta saker att lära från ämnet musik, men jag, jag tycker inte det jag har sett av musikundervisning har varit det. Nej, det, jag jag har det. Jag säga nu kommer vi att att, få jättemånga mail mejl i... från folk som bara jag är min sann musiklärare och jag är... Ja, ja, men vi har ju redan konstaterat att det finns bra musiklärare någonstans, jag har bara inte sett någon. Jag har nej, sett nej. På Fyra, en purv guy och en alco <laughs> guy. Liksom. Det, på, det var på, tal om, på tal om pervguy... guy. Ja. För det, medans, medans mina musiklärare har hatat barn, så mina träslöjdslärare har alltid tyckt om barn lite för mycket. <laughs> och är inte detta en grej som går igenom för väldigt ja. många ja. Det måste vara balans i lärarträdet. Det kan liksom inte hänga för mycket åt något håll. Alltså, äh, träslöjdslärare och idrottslärare. Ja. Alltid, jo, de är jo, jo. alltid lite så här touchy feel, liksom. Kommer och tar mm. en om, axlarna så där. Och man bara, ah, jag håller på att såga mig genom fingret för att du var så äcklig just nu så. Mm. så de gör ju ingenting. Just make it stop! Make it stop please. Uh, ja. ja, men det, nej, det jag, kommer jag ihåg också. Jag, jag kan inte hålla med här heller alltså. Min, min träslöjdslärare i, i... Han var jättesnäll, han gav mig sån här nej, nej, nej. han dricka som alls, stack lite. Han var inte alls snäll, jag sa någonting lite spidigt åt han en gång, då kastade han en grita på mig. Aj, det där var ju ah, en krita. Okay. En krita sa du va? Ja en krita. Jag trodde du jag sa jag en gryta. Ja, ja. Jag trodde på riktigt ja. att du sa en gryta. <laughs> ja, men det, är också <laughs> jag bara, det här kändes sjukt olagligt. Okej okay, en krita, <laughs> det var ju inte så jättefarligt. Nej det kan okay. du ha. Det kan du gott ha. hade vi läst om i tidningarna. Ja, det tror jag också. Jag hade i för sig en lärare, en musiklärare. Han kastade en stol efter en klasskompis i Oj. högstadiet. Gjorde var musiklärare också. Ja. ja, han fick nog kan man säga. Säg ja. de hatar barn. Åh, ja. oh, jag är så glad att det är över. Ja. Barndomen eller skolgången? Allt. Båda? Båda. Ah, musiklektionerna. Musiklektionerna. Vet, ja. vet ni vad som också är över? Nej. Det här introt, nu pratar vi om spel. Glenn. Ja det är jag. Du har, det, det är du. Det är uh, Du har spelat Pappers-Mario. One dark and stormy night. Mario receives a mysterious letter. That's no letter. It's a color-drained Who would do such a thing? Jag har spelat Paper Mario Color Splash. Eh, nu är jag jätteosäker på den titeln <laughs> jag sa <den. laughs> Men... det, känns, det, det känns lite som att Paper Mario-titlarna och um, uh, Kirby-titlarna skulle kunna bytas rakt av ibland. Ja, nästan. Magic paint brush of the woolly world. <laughs> vad, vad sa du Glenn att det hette? Nej men jag, det, det är rätt. Jag, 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 color splash. Paper Mario color splash. Just det. Um, till? Till Wii, väl... ja, Wii U. Ja. Släpps eh, om några dagar. Eh, det är eh, då den, den första, första gången tillbaks i... Nej i och för sig, nu höll jag på att säga, säga för mycket. Sedan Paper Mario, Super Paper Mario så är det första gången på konsol igen. Vi hade ju ett, ett stickspår med eh, Sticker Star eh, för några år sedan på 3DS. Och, ja... vad är, om vi, om vi backar bandet ännu mer Glenn, vad är Paper ja. Mario? För det här är ju en serie som ja. har pågått sedan 90-tal. Ja, så det, så, vad, så vad, är, vad är det för typ av spel för oinvigda? Eh, rollspel. Eh, mm. tur, turordningsbaserade strider och, och och så. Det började ju med, eh, vad hette det här spelet? På Super Mario RPG? Mm, precis, Legend of the Seven Stars till Super Nintendo. Eh, yes. Då hette det ju inte Paper Mario och den, eh, den estetiken fanns ju inte. Men det var ju det första rollspels-Mario. Det eh, Square och, som var inblandad där också va? Ja, det stämmer bra. Mm. Och sen så kom, eh, kom Paper Mario till 64. Då, och då, då introducerade de här, den här... Eh, som de skojar väldigt mycket med, estetiken med att eh, allting är papperstunt. Men existerar fortfarande i en tredimensionell värld, så att man går runt som ett papper. Och det här gör ju att man, det blir väldigt mycket roliga skämt, att, att man, om man vänder på Mario så, så kan han liksom gå igenom galler. Och att, då, då kan man skapa pussel och liknande med den mekaniken. Eh, och sen så kom Thousand-Year Door till GameCube. Och Thouth Door och Paper Mario 364, 64 det är två av mina absoluta favoritspel. Oh, ja eh, vad bra de är. Ja, de är... Mm, jag älskar dem så innerligt. Därför mm. blev jag väldigt, väldigt besviken på Sticker Star. Som på något sätt tar allt det här, men skalar bort det som är bra. Och, och, och försöker åter återuppfinna eh, sig själv på något sätt. Mm. Och tyvärr så lider ju color splash av precis samma problem. Um, Sp spelade det... du, förlåt, spelade du Super Paper Mario någonting? det som kom mm. till Wii? Det gjorde jag, och det tyckte jag var roligt för det var så fruktansvärt annorlunda. Ja, det, det, var, var, ju... det var för övrigt ett av de absolut första spelen jag spelade på mitt Wii -i, och jag trodde dessutom att det var En ny alltså, jag var inte helt dum i huvudet då, men ja, jag var inte så påläst, för att jag trodde det var det nya Mario-spelet till Wii. Ah. Så jag bara yeah! Och så bara vänta ett tag, det här, är inte, det här är inte ett traditionellt Mario-spel. Nej, det var ju och bra. det är ju, ju jättekonstigt jätte för det är ju en blandning mellan eh, eh, rollspel, tvådimensionellt eh, plattformshoppande, mm. eh, med pusselelement och också den här skumma tredimensionella grejen. Att man kunde vända på världen så att den blev ja. tredimensionell. Ja. Eh, och det var, det, var så, det var så konstigt så att det gjorde ingenting. Att det var så annorlunda. För det var något helt eget. Även om det hette Paper Mario så gjorde det någonting helt eget. Ja. Det var inte världens bästa spel. Men det var intressant och spännande och hade en kul mekanik. Medan nu det här, Color Splash, ja. är... Det finns liksom ingenting som är bra riktigt i, i, i det som är spelet. Liksom om du Anders till exempel, du, jag vet att du, du gillar ju rollspel. Ja. Om du skulle ta några grejer som du tycker är viktiga för ett rollspel, ett traditionellt tv-spel, liksom, rollspel, RPG? Alltså det beror, det beror ju helt på, men, men i, i regel så är det ju, alltså det är ju japanska rollspel jag tänker på det främst, men alltså, ta ett typiskt Final Fantasy-spel så är det, brukar vara egentligen två byggstenar. Och det ena är engagerande, engagerande handling, som du ändå vill nysta upp och lära dig mer av. Liksom den stora handlingen och alla små karaktärers handling och så vidare. Tycker jag är intressant. Den andra byggstenen är ju liksom det fundamentala gameplayet. Och möjligheten att levla dina karaktärer, utveckla dem, att liksom börja utforska till exempel materiasystemet i Final Fantasy 7. Liksom dyka och kolla hur djupt det är egentligen. Ja, och det är det, för det här spelet säger att på pappret ska det här vara ett rollspel. Mm. men Striderna är... Alltså det är, jag, jag kan nästan inte ens gå in på hur konstiga de är. För att på samma sätt som i Sticker Star så, ut, så går striden ut på att du väljer ett kort med en handling på. Och då använder du det här kortet. Sen är det här kortet borta, då kan du inte använda just det här kortet igen. Så då har du, du, du sitter med en hand på kanske hundra kort. Mm. Och, så två, eller, och så väljer du emellan dem. Här, ja, här har jag fyra stycken hoppkort, här har jag fyra stycken eh, hammarkort och sen har jag fyra stycken andra hammarkort som gör någonting annat. Men det här blir ju för att om jag då, vi tänker att jag ska hitta eh, akilleshälen hos min fiende. Säg att det är en, en, en sköldpadda med en spik på ryggen. Då ska jag såklart mm. inte hoppa på den. Nej. Nej, men jag kanske har slut på hoppkort. Eller tvärtom, jag kanske bara har hoppkort, jag har slut på hammarkort. Och då finns det inget, jaha okej, okay. men vad ska jag göra? Det, det spelar ingen roll att jag har lärt mig hur den här finen funkar. För att min, det som, de verktygen jag har i min låda kan jag inte använda i alla fall. Och det finns det inget andra alternativ då så att säga? Jo, det, det alternativet som finns då det är en, en, ett, ett sorts snurrhjul som man, trycker, som man får betala 10 kronor för att få snurra på. Det är två hur? steg från mikrotransaktioner där. Alltså. Ja, det, det, precis. Och, men det, är här, det finns ju, ingen, det, det finns ju liksom inget tematiskt, så är det här bara jättekonstigt. Jätte Vart kommer de här korten ifrån? Det, är, det är ju kanske kan man ju tycka vad man vill om. Men jag, blir bara, jag stör mig på den, den här idén om att jag samlar på mig kort som jag bara kan använda en gång. Och sen när korten tar slut så måste jag antingen springa och åka tillbaka till stan och handla nya kort. Eller går runt och slår på träd och grejer för att få korten. Men jag har mm. ju hammaren i handen. Det, mm. det blir, det, jag stör mig på den. Och det gör också att eh, det blir inget flow i, i striderna. För att jag kan, inte, jag kan inte få in någon rytm i det. Och det beror också till viss del på att för att göra ett, ett, en action, så det, det, alltså det är det fem steg. Först ska jag välja kortet på, eh, på touchskärmen. Och sen dra det upp till eh, den här lilla rutan där kortet ska ligga. Sen ska jag hålla in mitt finger på det här kortet i ett par sekunder. För att det ska målas med färgmätaren som eh, spelet har som mekanik. Sen efter det ska jag klicka en gång till på kortet och flörta upp det från touchskärmen upp på tvn. Det är såhär, det här kunde du ha gjort på ett tryck. Ett liksom, tryck. Det, det, det låter ingenstans... verkligen som gimmickdöden. Ja! Och det är så dumt, det finns liksom ingen anledning. Och sen så eh, går man in och kollar, det går att stänga av den här touch... Eh, Touchanvändandet eh, går att stänga av i det här. Men du måste fortfarande trycka då på A fem gånger. För att liksom gå igenom det här. Det är mm. helt sinnessjukt, jag förstår det verkligen inte. Och sen jag har är det så att Ja, kör på. Får jag, får jag dra den lite snabbt? Det är ingenting jag har tänkt på sent på nätten, utan det är väl snarare någonting som jag insåg nu. Men Paper Mario-serien har väl inte sålt mycket antar jag. Jag tror mer på 64 och GameCube-eran än Wii U, Wii U, i så fall. Men, men vad jag liksom kunnat utrönt från de som faktiskt har spelat om den här serien och, och även de senare delarna är att man ändå har tyckt ungefär likadant som du och jag verkar tycka nu att Ja, Super Paper Mario var ändå någonting att ha och spelarna innan var definitivt bra, men sen har man tappat bort sig lite grann. Ja, verkligen. Och det här måste ju vara ett problem som, alltså du vet, serier hos stora spelhus som inte liksom har tillräckligt stor fanbase för att liksom kunna vidhålla vad som gör den bra, utan istället så blir det en gimmickfest som man liksom bara mater in nya idéer och det blir något Frank Frankensteins monster till spel innan det är färdigt. För att någonstans när du liksom ska trycka in sådana här liksom... Ja, på, i, på pappret hyfsade idéer. Någonstans försvinner ju en spelseries skäl i det också. Det jag inte förstår är varför de... För det, exakt det här systemet fanns ju i Sticker Star till 3 dsen Och jag har inte hört en enda människa som gillar det. Nej, inte jag, Så jag heller. Varför gör de det igen på exakt samma sätt? Det är... en... En aning bättre, för du har det är lite enklare att få de här korten. Eh, och eh, det är inte precis samma, men men inte riktigt, men ändå väldigt alldeles för likt. Men eh, sen också, eh, de här striderna är ju helt och hållet meningslösa. För att i princip, du får i princip inget för dem. Du, mm. du har inget, inget level-system, du, du får ingen XP så att du ska gå upp i level för någonting du gör. Så att, liksom, jag spenderar mer tid, mer tid att försöka gå runt fienderna och, och ta mig framåt. För att ja, det finns ingen anledning att slåss. Det är, man måste ju ha något sorts eh, incentive för att vilja liksom, gå in i de här striderna och samla XP till exempel. Ja, speciellt mm. om de <laughs> ja, är astråkiga. Ja, det är så. Alltså, det, blir, eh, det finns inget, eh, ingen, ingen, allting blir bara likadant. På, alla strider blir likadana. Det finns ingen kreativitet i striderna överhuvudtaget. Um, och sen en viktig story, en, en intressant och eh, djup story. Som faktiskt eh, Paper Mario-spelen, de två tidigare, hade. Även ja, Super Paper Mario. Ja, på sitt, sätt, sätt. Ja, de, på de, sitt de, sätt. De var quirky och förbannat jävla roliga. Nintendo ja. vågade ju ha humor på riktigt. Ja. Eller ja, Nintendo-ish. Det är väl inte Nintendo som utvecklar de här, framförallt inte längre. Men, men, men jag har ju suttit engagerad av Pippi Mario stories absolut. Ja, jag med. Men i den här så finns det ingenting att engagera sig i. Vi, har fått, vi får reda på att världen har blivit förlorat sin färg. Inte överallt, utan så här fläckvis. Så att då, då får man en, en, en färghammare som ska, man ska gå och slå på de här vita fläckarna. Så blir de färglagda och så får man pengar och så går man vidare. Då finns det sex stycken stora färgstjärnor som man då ska samla och eh, rädda världen genom det här. Och det är så här, ja, jag bryr mig inte. Ingenstans, det finns ingen karaktär, för alla, är, alla karaktärer som vi ser är ju samma karaktärer som vi alltid har sett. Nej, det är liksom ingenting som får mig att vilja vara kvar. Förutom du, du, två... Du, du... Ja, ja, förlåt. förlåt. Ja, det är två saker som får mig att vilja vara kvar. Och det är det, är det snyggaste spelet till Wii U. Oj! Det är så fruktansvärt vackert. Det är, jag, jag älskar verkligen estetiken och, och grafiken. Det är så väldigt, väldigt snyggt. Samma sak med musiken och ljudet. Det, är, det låter fantastiskt. Alltså, när man kommer in i en ny värld, så ljudet och musiken, de verkligen speglar Exakt vad världen visar upp med, med hur det ser ut. Nice. Ja, ja, ja men det gör det ju äm... bara ännu värre. <laughs> alltså, jag, jag, tror, jag tror vi kan ta tillbaka en gammalt, ett gammalt uttryck från Malin Söderberg, vår tidigare medarbetare. Som en skitsnygg civilingenjör. <laughs> <laughs> Ja, ungefär så. så, skitsnyggt, dig, men så jävla, ja. skitsnyggt men så jävla tråkigt att man, man orkar liksom inte engagera sig sig, lyssna på det. <laughs> um, nej, och sen är det liksom också en, ett rollspel. på nå, Någonstans vill man ju ha en öppen värld att utforska. Mm. Ja. Eller jag, jag vill det. Ja. I det här spelet är efter varje gång du har fått en stjärna så kommer det upp course clear. Och så, får du, så kommer du tillbaka till liksom ett bräde där, där du får liksom gå runt och välja bana. Ja, Men, generellt så gör man inte -spel. med Generellt med, mitt problem med Mario överlag är alltså att jag vill ha en värld, inte en hubbvärld. Även på varje, i jag, plattformsspel tycker jag. Äh, svi, jag tycker att välja bana-grejen är svintråkig. Ja, det beror helt på. Jag tycker i, i ett... Eh, hade det här varit ett plattformsspel till, i större grad, hade det inte låtsats att det var ett rollspel så hade det här kunnat funka mycket bättre. 3D World tyckte jag det funkade med, med den kartan. Ja, jag, jag tyckte 3D World var jätte, jättebra Aha. Det är ju ett av få spel som jag 100% av. alltså. Det, det, det kan Senast vara ett bra spel. Fördelåren. Det kan vara ett bra spel. Jag bara tycker det är en tråkig mekanik överlag. Jag tycker det, är, det kan vara okej, okay, men jag tycker det är det tråkigaste sättet att binda ihop en värld. <laughs> Det är ju yeah. lite latare, men samtidigt, ja, alltså det. det finns ju så här, Jag älskar Super Mario Galaxy för hela, det, hela dess existens, så att säga. Men finns det inte unskippable, långa cutscenes i det också för att introducera den här jävla hubvärlden Det ja men, ja, men men det, det är värre, för att det är fortfarande en hubbvärld. Det är bara att man har lagt på lite mer flare fast det är sämre. Då ja. har jag hellre kartan. Då har jag kartan. Ja. Men helst mm. så att vill jag ha, ha liksom en, en värld som ger en världskänsla. Ja. Ja. Men det var en, en, en tangent. Uh, en annan tangent är uh, 0, X, 6, K, C, 1, 9, R, Z, G, D, D, David, David alltså, 9. Det där är en kod till uh, Infinite Warp... Inf <laughs> Infinite Warp för Multiplayer beta. Titeln är så generisk att jag fick det, nästan en stroke. Det, alla ord som spelar innehållet de senaste tio åren är i ett och samma spel. <laughs> yep. Det är alltså Infinite Warfare Multiplayer Beta. Koderna gäller för både eh, Playstation 4 och Xbox One. För Playstation 4 så börjar eh, betan den 14 oktober. Och Den pågår till den 24 oktober. Men det är först den 21 oktober som Xbox One-spelare kan hoppa in och vara med. Så den som är assnabb och slår in den, du får chansen att spela lite Infinite Warfare. Jag börjar skratta nu för att när jag sa det här innan vi spelade in, så Anders ljud av fullständig uttråkning liksom. Det här. Det här spelet kan dra åt helvete på förhand alltså. <laughs> Varför då? Skiter så jävla hårt i det. Vad glad har... personen som ska få det här spelet ska Nej, det, bli. Ja, alltså... för det bara pausar, går tillbaka tio sekunder, lyssnar och så direkt när han har börjat ladda ner spelet så kommer Anders, det här är skitdåligt. <laughs> <laughs> ja, men det, är, det är inte som att hela världen tycker det, spelarna säljer ju ganska Nej, så, bra och det finns ju en marknad för det, jag tillhör inte den marknaden. Jag, jag så tyckte marknaden. ändå trailern till speciellt multiplayer-delen ja. såg spännande ut. Men jag blev så, när man så jävla bränd på Black Ops 3. det ja, var bränd jag blev på det. det. Jo, det var det var dåligt. Det var uselt. Det var objektivt uselt. Jag hoppas lite. Det var, det var ganska bra online ska man ju säga. Det var ju framförallt ja, single-player-läget som var riktigt ja. dåligt. Ja. ja. Um, men vi ska inte prata om det, men så alltså. någon har fått en kod, yay, fest. Och här någonstans devalverade podden ner i absolut kaos. Vi är tillbaks efter ett litet avbrott. Anders, vad har du spelat för någonting? Jag kan bara se Glenn med en abnormalt <laughs> liten mun just nu och det ser fantastiskt roligt ut. Vem sa någonting? Glenn frågade vad du har spelat, så du ja, kan jag, väl berätta lite om det. Jag har ju bara spelat Fifa senaste tiden. Så att, fast det finns ju nya saker att prata om gällande Fifa nu i och med att Fifa 17 har släppts. Så det är där jag har spelat och det är, jag har jag faktiskt huserat också en stor turnering under föregående helg. Mm -hmm. eh, hur gick det, vem vann? Ivan vann. Svamprikets lilla kompis där. Det var, det var väl ingen, ingen högoddsare, men det fanns ju många. fanns många kandidater, anser jag. Men, men Ivan stod, stod sig längst. Och vann. Han brukar ju falla ihop i turneringssammanhang annars, och liksom såhär, tappa sin, sin nerv någonstans kring semi. Han är inte en man med nerver av stål. Nej, jag har några <laughs> gånger fått säga till Ivan, eller påminna honom, när man ser att så här, ögonen blir helt svarta, att, så här, det är inte <laughs> din kontroll, den är jättedyr, <laughs> förstör inte tvn nu, det är inte din heller. <laughs> <laughs> äh, för att så har väl inte Ivan förstört någon nej, av våra grejer. Det. Men nej, det nej. kändes som att så här, i, i stunden så var det viktigt att säga eller påminna honom. Man hade kunnat ha sålt en försäkring till dig ganska enkelt med andra ord Ja då. det tror jag ja. kanske. Ja. <laughs> Um, för mig gick det åt helvete. Jag förlorade mina två inledande matcher och då spelade det ingen roll att jag vann min tredje för då var jag ute i gruppen redan. Men uh, fantastiskt rolig turnering, skönt folk och, och stört skön stämning. Och sen var det ju så roligt för att vi spelade ju liksom på Fifa 17 som ingen hade hunnit träna vidare mycket i och med att det var släppt samma vecka. Så. Men jag antar att jag ska prata mer om hur spelet är än hur turneringen var? Ja, jättegärna. Spelar okay. man fotboll? I, I Fifa 17 så spelar du faktiskt fotboll främst. Alltså det är, den, ja, det är då den här sporten där en boll står i centrum och Ja, lite, lite folk runt omkring försöker sparka på den här bollen åt en vis, ett visst håll, oftast. Nej, eh, FIFA 17. Nej, det är inte så det går ut. Precis, nu, nu skärper vi oss. Ja, nu blev det för fånigt, Anders. <laughs> ja, jag vet. jag vet. Jag har varit jättepeppad på Fifa 17. Och det, det, det handlar mest om att jag har spelat Fifa 16. Absolut mest av alla Fifa-spel någonsin. För jag har liksom kommit tillbaka till det flera gånger. Och jag tror det var i... Ja, nu vet inte jag vilken av de här poddarna som kommer först. Men i någon podd som jag antingen har spelat in eller... Redan har släppt, jag är osäker. Så pratar jag också om att, här, jag, jag har nästan kommit tillbaka varje vecka till just Fifa 16. Säg att det är 45 veckor av 52. Eh, som jag liksom har spelat Fifa 16. Och det är det, inte några jättestora mängder, men det har liksom varit... Att ha det har funnits här hela tiden, snarare. Och det, det är ju kopplat då till ett fotbollsintresse som har väckts i mig också. Så att det är liksom inte bara Fifa-seriens förtjänst där, utan det är liksom... Allt det här har ju liksom vuxit till sig ordentligt nu i takt med att fotbolls-EM gick av tidigare i sommar och sen då att, att Sveriges största fotbollsspelare spelar i min favoritklubb numera. Det är liksom... Allting ställs på sin spets och nu släpps FIFA 17. Så att, som sagt, sett fram emot det här väldigt, väldigt mycket. Och jag har ju egentligen spelat på tok för lite för att liksom uttala mig ur något vettigt perspektiv. Jag har liksom spelat 20-25 matcher allt som allt, tror jag. Men en av de grejerna som är nytt med just Fifa 17 och det som är nytt någonsin i den här serien tror jag är ju The Journey. Alltså en singleplayer kampanj i Fifa. Det med, med handling och val och konsekvenser och ja, fotbollen fortfarande i centrum men nu ett helt annat perspektiv. Det har varit eh, idel positiva ord om det i, uh, internt på sånt pricket? Ja, jag. och det förtjänar det. Alltså, det, jag, jag är blown away mm. över hur mycket resurser som har lagts. För att det var det jag trodde skulle vara det främsta problemet. Att det, vara en, att det skulle vara en gimmick och liksom någonting som man liksom tog in nytt och som skulle kännas tunt och innehållslöst. Men det är verkligen raka motsatsen. Det har lagts jättemycket fokus. Det har liksom... Det spelar väl egentligen ingen roll, men det är liksom bra röstskådespelare, handlingen känns realistisk ändå. Och, och hela upplägget är svårt att lägga ifrån sig. Hittills i alla fall. Jag har inte spelat klart det, så att jag har liksom inte någon, någon vision heller om när det är klart. För att jag skulle gärna se det fortgå under många säsonger. Du spelar då som en väldigt ung Alex Hunter, som tillsammans med sin, nu ska vi se vad hette han, Walker någonting, eh, sin barndomskompis Walker, får ett ungdomskontrakt i en väldigt stor fotbollsklubb som du får välja då i inledningen av the journey. Är det och som sen... tv-serien Goal? Det var väl en filmserie först och främst va? Var det? Jag tror vi kollar på den, den på det. våra engelska lektioner. Ja jävlar. Ja, de... Det var ju ett försök att, att sätta ut fotbollen på vita duken. Och, och det mest ambitiösa tillfället, eller försöket, vad jag känner till i alla fall. Men jag tyckte väl inte att det blev så jättebra Om man inte räknar med huligans då? Ja, jo, är det Green Street huligans? Just på? det? ja precis, Green Street huligans. Ja. Är det ens en fotboll med i den filmen? Jag vet inte <laughs> Det var den enda fi fotbolls fotboll typ filmen jag kom på Jo, den den som Beckman ja, det Eller är det som äh, Beckman <laughs> Åh, oh, jag är så fruktansvärt dålig på fotboll. Var, varför öppnar jag ens min mun? Men ja, ah, den, den med hon eh, Keira Knightley. Ja, ja just det. Just, är Just det, det, det är Beckman. hette Det en designskola, min... tror jag. Beckman hette för övrigt en potatishandlare som var granne till oss när vi bodde Tord Beckman, rest in peace. Och, var... han, och han kastade potatisar På folk med sån jävla skruv. <laughs> Och det låter som en sån här film helt plötsligt. Fantastiskt. <laughs> det, är, det är en väldigt pilsnerfilmig stämning i Hänninge rent allmänt kan jag säga. Det, <laughs> <laughs> oh. um, det är inte riktigt som Goal, Glenn. Uh, Nej. Det, det påminner snarare väldigt mycket om uh, Fight Night Round 3. Boxningsspelet som släpptes för, ja, sex, sju år sedan nu, där någonstans kring 2010, om det var 2008 eller 2012 har jag ingen aning om, men där någonstans så släpptes ett boxningsspel, alltså av EA Sports. Men det fanns också en single player-kampanj, som jag vet inte om de hade namngett den så att säga, men där var det samma sak, att du liksom var en karaktär och under, under liksom varje match så hade du olika förväntningar på det, bland annat som ett bra exempel då så bröt det till exempel handen i rondet i en match och var tvungen att, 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 att fightas då med vänsterjabben bara, eller liksom verkligen hålla på dina högerkrokar. Men nu glädjer jag från ämnet lite grann, men det, det är väl den likheten jag har kunnat se mest i alla fall. För det tyckte jag var väldigt bra, och jag tycker också att The Journey är väldigt bra. Alltså, det är utmanande, men det är inte på något vis... Alltså du får ju fortsätta, får ju fortsätta spela även om du misslyckas med allt. Niklas har ju <laughs> kommit fred med att han inte är så bra på fotbollsspel, men det är väl också ett intryck jag har från Fifa 17, att det är väldigt svårt, Fifa. De har ju ändrat någonting och under de första månaderna med ett Fifa-spel så försöker man alltid liksom figure shit out i vad har de ändrat på och vad behöver jag bli bättre på? Och generellt så känns det som en mer anfallsinriktad fotboll i Fifa 17, det är svårare att liksom Bryta boll, det är svårare att markera upp försvaret. Förlåt, fortfarande åt att jag kallade Beckham för Beckman. Men eh, Anders, ja. jag som är väldigt ointresserad av fotboll, ja. eh, det här The Journey, jag tänker på, eh, finns det någonting att hämta för mig där? Eller är det liksom, det är fotbollsspel fast du spelar det i, i, som i en historia, att du följer en person. Jag tänker mig, finns det typ någonting som bryter, eller som inte bara är fotboll? Måste du också hantera typ eh, paparazzis och grejer? Ja det närmsta är väl att du ibland blir intervjuad efter match. Och, och beroende på hur du svarar på frågorna så kommer antingen din coach att gilla eller hata dig mer, dina fans att gilla och hata dig mer, eller liksom att du väljer det alltid politiskt korrekta svaret. Men att det då liksom inte är någon så mycket bass kring just dig att det, det blir liksom inte några rubriker. Jag är som sagt inte klar med det här läget, men det, det är väl det närmsta jag har kommit just där. Ah, okay. Så. Men, men alltså, sport rent generellt innehåller ju fantastiska berättelser. Även om man inte gillar sport så måste man ju... Man måste, man, man måste ingenting. Men jag som ändå har ett sportintresse kan ju intyga att det finns fantastiska berättelser inom sport. Oavsett vilken sport vi tittar på så kan Kevin Costin säkert göra en bra film av det. Och... Jag, ja men jag det, är tror... klart det, är, det är klart det är så, det finns, ju, det finns väl alltså, en, en, minst en fantastisk sportfilm per sport. <laughs> ja, och Kevin Coster ja, ja, ja. är med i de alla. alla sportar nu. Det finns till och med en bra eh, sportfilm som handlar om cricket. Nej, det <laughs> tror jag jo, inte på. Jo, den, he, den heter Lagan och är från Bollywood. Den är alldeles underbar. Shit, den vill jag se. Men då är det för mm. att den är, är från den Bollywood. Är typ, eh, den är Cévin lång men den är skitbra verkligen! Ja. Eh, Fifa 17 är ju... Det jämförs ju konstant med pes serien alltså Pro Evolution Soccer-serien. Och du talade ju ändå om hur snyggt Mario var egentligen. Ja. Jag eh, har ju ändå slagits över hur stor skillnad det är nu mellan, mellan pes till utseendet och FIFA till utseendet. Och, alltså... Rent hur det ser ut så tycker jag ändå att PESS ser bättre ut. Konami Engine i Pro Evolution Soccer gör ett väldigt, väldigt bra jobb i att måla upp eh, karaktärsansikten framförallt, är väl det som jämförs. Men det är någonting med paketeringen i Fifa, att alla namn är riktigt och att man har de allra, allra viktigaste licenserna som gör att jag ändå liksom står i Fifa camp och jag kommer nog stå kvar här ett, ett bra tag till, känns det som. För att nu kan jag sätta igång med helt nya karriärer. Så, sådana som jag har hållit rullande i i flera säsonger nu i Fifa 16. Så jag, jag är pepp och jag tycker att det känns i överlag bra. Det finns såklart detaljer att, att irritera sig på eller störa sig på. Och jag vet inte hur mycket det tillför egentligen att man nu har mo några Premier League-tränare som man ska klippa in i varannan bild när någon har gjort något mål. <laughs> det var den, men, det var i, men i överlag så är det var den den konferensen. Ja, jo. Fast det, det var coolt med Mourinho. För att Mourinho, det, han, är, ja. han, han är en mytisk person. Men man måste vara en fotbollsnörd för att förstå det tror jag. Mm. Um, man behöver inte vara fotbollsnörd dock för att gilla Fifa, och jag gillar Fifa 17 väldigt mycket. Och jag hoppas att jag spelar många Fifa-matcher med många lyssnare där ute under den här säsongen. Är Bäckman med? Jag hoppas det. Jag hoppas det. Tord jag vet nu, han har ju spelat fotboll för att alla spelade i fotboll på den tiden. Liksom alla spelade i Skogs FF som var den lokala fotbollsklubben. Jag måste gå tillbaka och kolla om det finns några records på om Tord Beckman har satt någon frispark någon ja. Det tror jag, med sina potatisar. Då ska det bli mitt life goal att liksom göra en dokumentärfilm om Tord Bäckman, potatishandlaren från henningsen som satte ja, den frisparken vinner, 83. Ja, som vinner nästa Fifa-turnering. Ja. Yes. Ja. Och, och helt plötsligt så är ditt uttalande inte lika dumt, Siri. Jo, alltså jag, jag måste säga att det är det. Ja. ja um, äh, men, men, men. Ja. men... Men QH76 6 TPRQ P5 C9. Det där var en andra kod till eh, samma spel, samma beta, så att eh, nu får ni chansen att göra det igen. Siri? Ja, det är jag. Du har spelat ett spel jag inte vet, jag vet inte vad det är. Nej, eh, jag har spelat Dragon Quest Builders. Jag tyckte det var jätteroligt att Glenn pratade om Paper Mario. För om Paper Mario är en snygg civilingenjör så är Dragon Quest Builders en tråkig men trygg pojkvän som man äter ostbåga med och tittar på morden i Midsummer. Tänker jag. En tråkig men trygg som pojkvän jag. som man äter. Som man äter upp <laughs> ja. uh, Nej men jag tyckte det var, det var lite spännande för att Dragon Quest är också en sån här svingammal titel uh, Ursprungligen såhär JRPG Tror att det första kom typ 89 Eller något sånt och det har släppts uh, typ 10 olika 10-11 olika spel Det har kommit Animes, Det har kommit uh, släppt massa mangaböcker på det Det är svinstort i Japan Uh, och ja uh, uh, men lite som Super Mario uh, helt enkelt um, och i Dragon Quest Builders så har de då helt enkelt också gjort liksom de har tagit uh, den här titeln men de har gjort typ en istället för en JRPG så är det som att en JRPG hade fått en bebis med Minecraft typ så det finns en del liksom Rpg-element i det, och man slåss lite mot olika monster, men huvudfokus är att man ja, har en legovärld helt enkelt, där man kan bygga med olika klossar. Det låter ju ändå ganska mysigt. Det är väldigt mysigt, ja, det är precis det, det låter det som det den här pojkvännen most krokar i <laughs> soffan, ja, morden ja, i exakt. <laughs> Det är verkligen ostkrok, eh, båge pojkvännen. Åh nej, ska vi ha den diskussionen nu igen? Den har varit flera gånger. Oof, den är, det. är så krokar. tråkig. Oof, oof, oof. Ja, nej men, och det, det är väl just det det är. Det är ett ganska mysigt spel. Jag har inte spelat de tidigare Dragon Quest-spelen så jag kan inte riktigt säga hur det här står sig. Det är det, det, är det ingen annan som har heller. Nej. nej. Förutom Tommy. Förutom, ja. ja säkert, men jag blev ändå lite sugen nu efter att ha spelat det här. Eh, för, men jag kan inte riktigt säga just nu hur det står sig liksom rent eh, ja, RPG-mässigt. Jag gissar att det är lite svagare. Eh, för, eh, jag tycker åtminstone att det är den delen är väl det i spelet som är väldigt tunt helt enkelt. Man, Precis som i Paper Mario så finns det liksom den här motiveringen till varför man ska bygga saker i den här världen, Al Alefgard. Eh. Och det är då att den här onda Dragon Lord har, eh, ja, av någon, this doesn't make any sense, men han har sett till så att folk typ har glömt bort hur man bygger saker och nu måste du bygga upp världen igen. För du är den enda som kan bygga. Alltså... Så istället för att lära folk att bygga saker så skulle du okej okay, nu ska jag väl snickra alla hus då. Men det ja. här låter ju verkligen, alltså det låter ju verkligen som exakt samma sak som ah. Paper Mario. Ah. Fast istället för att måla så är det att bygga. Precis, det är väldigt, jag tänkte på det när du sa det, att det låter som att det är väldigt samma sak. Och jag kan ju säga, logiken haltar ju lite. För man får ju saker av folk och så undrar man, ja hur har, den här personen måste ju ha byggt det här <laughs> men <laughs> okej, okay, ja visst alltså, det, det, man ska inte liksom fastna vid den här liksom logiska bristen på logik eh, för att den är konstant närvarande utan istället tycker jag att man snarare ska fokusera på det roliga nämligen att man får bygga saker och man får göra det i en mysig typ. men är det, har du någon kreativitet i i byggandet? Ja, ja gud alltså. Ja. Nej, men det, det finns ju den här historien som lite mm. håller den i handen kan man säga eh, och som visar lite så här. Men du, så här kan du göra, så här kan du göra. Eh, men sen så finns det ju. Man kan ju gå runt själv också och latcha hur mycket man vill egentligen. Eh, så att ja, men det, den delen tycker jag är ganska välbalanserad. Det här, det är, ja, jag blir bara ännu ledsnare för att ty, uppenbarligen så går det ju att göra det här spelet roligt då. Ja. Och det har ju, någon, någon lyckats med men inte Nintendo. Nej. Förlåt, det, ja, nej. Mm. Ja. Jag får skaffa eh, Dragon Quest Builder istället. Ja, Square Enix har ju lyckats med det i så fall. Det är de som har, eh, som har titeln Dragon Quest liksom och haft det. Jag, jag vilken, vill bara... vilken plattform har du sagt det? Eh, nej, det har jag inte. Det är för Playstation 4. Four. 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 Uh, bara, bara innan vi får jättemånga kommentarer. Jag vet att väldigt många spelar Dragon Quest. Jag, jag vet det. <laughs> Okej? <Okay? laughs> <laughs> jag vet att någon sitter i någon Linus, jävla... <laughs> Linus. Japaner lyssnar inte på den här podden. <laughs> Oj, <laughs> oh. vad hände där? Det är bra att skicka med oh. meddelanden till Glenn istället för till Linus. Det här är så här kakig nej, säsongen av Svamppodden När vi så här muckar gräl med folk. Ja, det. <laughs> nej, nej, men det är klart folk spelar Dragon Quest. Jag blev som sagt i alla fall sugen av att spela tror det här. Att, tror du att den här typen av spel är till för just det? Att fånga in och liksom bekräfta en mysig trivsam värld och sen då ska man sjunka in i det, liksom, det tyngre vad ska man säga, riktiga spelet, eller det, det mer renodlade JRPG-spelet i alla fall. Alltså, man skulle kunna... Är, uh. är, är, är det en gateway drag eller är det bara för insatta? Ja, nej men jag funderade ju lite över det, och eh, för mig personligen är det ju svårt att säga eftersom jag inte är en av de här eh, liksom, insatta Dragon Quest-spelarna, men däremot eh, så då tog jag ju till eh, min kära källa internet, Uh, och det verkar ju, det är ju ett stort franchise så min fundering är om de liksom ja, uh, kanske lite både och, kanske mer i Japan uh, där ju den här titeln är väldigt stor tänker jag att det kanske är mer för insatta helt enkelt, typ som att man gör en metal gear, Pachinko-maskin liksom. Uh, varför gör man det? Ja, det, det är ett bra brand liksom, medans Ja, I ja, vissa kretsar, till exempel uppenbarligen svampriket, <går> där ingen har spelat det, så kanske det fungerar lite som en gateway drag Men jag vet inte, jag fick intrycket av att det främst är för att man vill sälja det med den titeln, helt enkelt. Att det är lite branding. Mm. Eh, och att man vill göra en Minecraft-klon, för att det är det faktiskt. Det finns mycket. ju en annan, en annan JRPG-serie från samma spel, spelhus, att säga, som också har tryckts ner i halsen på oss när det kommer till olika spel med bärande samma namn. Mm. Alltså Final Fantasy. Ja, de, ja. ja. Ja, men precis. Ja, och det finns ju andra eh, roll, roll, nya rollspel som också vill eh, casha in på den här byggfascinationen eh, som finns, och det är ju Fallout 4. Ja, just det. Ja, Då är Det har du helt rätt i. Ja, nej, men så det är väl lite lite där. Några ser titeln och reagerar och skaffar det för att det är en titel de gillar och vissa ramlar över det och kanske börjar spela de äldre spelen. Och hur mm. gör du? Va? Hur gör du som inte har någon kontakt med den här spelserien sedan innan? Fortsätter du spela eller liksom? Ja. Ser du att det... känner du dig mätt? Nej, jag, eller jag vet inte. Jag... jag, jag tänker nog så här att det här är nog inte ett spel jag kommer återkomma till år efter år eh, och ha det här som en god vän. Under, ja, men som, det, som till exempel då Minecraft har varit för mm. väldigt mm. många människor. Men däremot, det är, det är en trevlig eh, trevligt spel för stunden, mer skulle jag säga. Men eh, ja, inget ont i det, tänker jag. Men ja, det, det finns ju en mycket mer tydlig, tycker jag, början och slut i det här än vad det kanske finns då också i, i Minecraft. Eftersom det även finns de här liksom berättelse, JRPG-elementen insprängda mm. i Dragon Quest. Så ja, det kanske är det också som gör att man har ett ganska tydligt slut och jag kände mig rätt nöjd i alla fall efter det. Mm. <laughs> ja. Innan vi går vidare så har Glenn något han vill säga. Välkommen till vårt nya segment, Random filmtips från Glenn. Ja, jag kom på eh, att jag har ju faktiskt eh, inte, jag har ju sett en film eh, som jag skulle vilja prata om. Och det är Man vs Snake, The Long and Twisted Tale of Nibbler. Eh, ni, ni alla har väl sett, eh, vad heter den, eh, King of Kong? Mm, ja. ja. Eh, Nej. Det var bara, fick, nej, okej. Okay. Då Gör det. Men det, det här, den här Man vs Snake handlar om Nibbler som är det första Snake-spelet. Alltså och, det som fanns på alla Nokia-telefoner när vi växte upp. Precis, det här är, det, det här är då... Det här är arkadspelet som var då det första inom citationstecken. Okay. Eh, och den här filmen handlar då om eh, personen som under 80-talet var den första att få en miljard poäng i det här spelet och i något spel som någonsin har funnits dittills. Så att det hade funnits. Um, vilket i och för sig är lite konstigt. Det, det, det är som det här med elvan på, på stereon. Nej men våran går till elva. Så att den här, den här den är högre liksom. Det är lika ja. dumt egentligen. Men, men det var uh, första personen som fått en miljard i det här spelet. Och det är ett, uh, <här> ska man säga, ett tilltag som tar uppemot, jag tror det är det 40 timmar? Herregud! 40 timmar på en, en quarter på eh, en eh, arkadmaskin då. Ja, det var på arkad. För jag tänkte om det var Nej, snake jag... på mobil, jäklar vilken sms-tumme. Alltså, 40 <laughs> <fyrtio laughs> timmar. Ja, du kan vara <laughs> tennisarm istället. <laughs> men men den är, jag vill, jag, vill, jag vill tipsa om den för att jag har faktiskt inte, jag hade inte hört så mycket om den överhuvudtaget, eh, även i i, i spelkretsar och jag, det är en fantastisk berättelse om, eh, om fantastiska människor. Alltså eh. när, du, när du först berättade skulle säga den så eh, jag tänkte att det skulle vara någon dokumentär i, i samma stil som typ Grizzlyman, man, alltså någon konstig snubbe som typ bor med ormar. <laughs> <laughs> eh, ja, det, det hade ju varit ganska mycket off topic just i <laughs> Glenn vill tipsa podd. om en ormdokumentär. <laughs> som går på eh, BBC den är, Earth. Jag tycker den är fantastisk, och jag tycker att om man, om man tycker om de här eh, King of Kong till exempel, eller Exorcy of Order som handlar om Tetris, eller... Bra. Eh, ja, precis. Och eh, även... Eh, vad heter den då? Chasing Ghosts, som eh, handlar om spelvärlden i stort. Gillar man dem då ska man definitivt kolla på Man vs Snake. Eh, mig veterligen det enda sättet att kolla på den lagligt i Sverige, det är att hyra den via Steam. Eh, okay. som de, de har en hyrvideotjänst som funkar. Eh, men jag, jag ville bara eh, tipsa om den och sen så eh, skriv till mig så att jag har någon att prata om den filmen med. För att eh, jag är den enda som jag vet som har sett den. Innan du dök in och, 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 och skulle avbryta mig här, Den, det var ett jättebra tips, men, men sluta avbryta mig, jag, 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 styr, jag styr. Ja, ja, ja. Så skulle Linus, jag säga. Linus behöver säga det flera gånger också för att övertala sig själv om vad han gör det. <laughs> Jag är, jag är, bestämmer över det här. <laughs> det jag tänkte säga var, E, D, G, 6, 5, E, Z, E, 7, gd och det var den sista kadern. nu slipper vi den här skiten. Ja, så, vad skönt. Lös in och spela, jag är redan trött på det här spelet. <laughs> <laughs> ah, så himla sälligt. Ja, ett spel jag inte är trött på än, och anledningen till att den här podden kommer lite sent idag. Uh, lite sent som i, jag tror att den kommer i typ nio. Det vet säkert ni för att ni lyssnar på den. Um, jag har spelat Gears of War. Fyra. Lite grann för att jag, jag skulle ha spelat mer, men det tog en miljard år att ladda ner. Det slutade aldrig ladda ner. Så, det är så här, åh, redo att starta, fast ni vet, mm. redo att starta startskärmen. Man bara yes! <går> Party. Um, men jag har spelat lite. Jag har spelat, uh, jag tror jag spelat så att jag är på en bit in i andra eller tredje. Det finns både kapitel och så finns det akter, och jag är. en av dem. Jag är början. Jag har träffat gammal Phoenix i alla fall. Um, det är bra att du är så tydlig, Linus, med, med hur långt du har kommit i spelet. <laughs> ja, jag, jag är väl en, en tre timmar in kanske, två och tre. Ja. Något sånt. Det är så jag som jag alltid... är sämst på att avgöra det. Jag, jag vet inte. Jag har alltid varit så himla fascinerad av, av Gears of War. Jag har aldrig haft en Xbox. Uh, men håller det, eh, håller det fortfarande? För det är, eh, när de, de, de har väl blivit, varit ganska eh, acclaimed när de har kommit spelen? Mm. Uh, de, alltså, det Gears of War gjorde som, som jag så här, inte riktigt kan förstå idag, för det känns så konstigt, de skapade ju cover-based shooters. Coverbiz Sures fanns ju inte innan. Alltså jag vet inte om det kan fanns något litet med. Men, men jo, det var det som. Det finns alltid det där spelet som de säger. Äh, det här kan före men håll käften. Det var det, ja, det. det som fall. Ja, alltså, på kartan. Precis, det var det här som, som liksom boostade den genren. Um, och det är ju exakt samma spel nu. Det är lite nya vapen och uh, nya fiender. Hittills har jag, har jag inte slått mot de fiender man fick slåss i betan. Utan slåss mot robotar bara. Och robotar är lite science fiction spelen svar på de magiska skeletten i, i fantasy, det vill säga svin-tråkiga fiender. Um, men i övrigt så är det, det är exakt samma. Alltså, det känns likadant, det spelas likadant, det ser likadant ut. Gör det det? Alltså det är snyggare, men det är ju samma biffiga... Alltså grundläggande estetiken är densamma. Mm. Ja, det, alltså jag tänker ändå att, så här, jag kommer ihåg när Gears of War 1 släpptes. Alltså det hette ju bara Gears of War då. Men det, det var ju så här. jag minns att jag såg reklamen, du vet den reklamen med, med låten. Madworld ja. Ja. Var... Jag kollade upp spelet och bara fan det här ser skitcoolt ut, det här ska jag spela när det kommer på PC. Varför det kom inte på PC. Okej okay, det kom på PC sen, men det här var ju liksom år senare. Mm. Det kan eh, så... ha varit den bästa spelreklamen. Aha. Typ någonsin. Jag, jag tror det. Um... Men, men ja. ja, det jag skulle säga då att Gears of War var ju så vansinnigt snyggt och det var ju ett tillfälle för Unreal att sälja sin motor och det gjorde den ju verkligen. Så man tänker sig då, eller jag tänker mig i alla fall att Gears of War 4 är en ny chansning att sälja en ny typ av Unreal-motor till världen. Liksom. Alltså det, det är grundläggande samma utseende, vilket jag tycker att de har fått ett riktigt break från. det. För att, alltså direkt efter det, som du säger, de sålde ju den motorn till alla. Och mm. alla spel såg ju, det fanns ju ett, ett typiskt Unreal-utseende för spel. Alltså ja, ja. <laughs> det, det blev det, det var liksom... varning där nästan. Ja, precis. Och, och det är ju rätt mycket samma estetik nu också. Och det känns skönt att man ändå har haft, man har haft ett tag på sig att komma under. Alltså liksom en paus från det tag i alla fall. Mm. Speciellt om man som jag och som alla andra inte spelade Gears Award Judgment um, Så det är rätt härligt att komma tillbaks till det. Det är, så här, det är inte jättemycket som är nytt, det finns lite nya vapen som sagt. Oh, det, finns en, det finns en shotgun som heter Overkill. Uh, mm. som, som skjuter både när du trycker in och när du släpper knappen. Så det var så här, dubbelskott. Amazing, briljant <laughs> idé. Um, Uh, och så, som sagt nya fiender. Jag har inte stött på de, såhär, de nya, alltså de som, Swarm, som ska vara då spelets huvudfienden. Utan jag har bara stött på robotar. Uh, och enligt uh, min roommate David som har spelat igenom spelet, så säger han att uh, man får inte ha några åsikter om spelet för man har mött dem. Uh, för det är då spelet ska bli, ska liksom step it up. Men jag är rädd nu känna känner lite så här, ja, ah, kul, det går när, när så bra. När släpps Kears of War 4? Nu sätter de mig på pottkanten. Um, ja men, ja. Om bara vi hade ett världsomspännande intranät med information. <laughs> det är inte ett världsomspännande om det är ett intranät, det är ett internet för att det är Glenn. <laughs> oh my god, förlåt då. Glenn gå tillbaka hel... till skämshönan, gå tillbaka till skämshönan, det är hemma där. <laughs> det släpps den 11 oktober. Okej, okay, det är ganska snart med andra ord. Yes, så det är alldeles dags. Uh, och då hade vi väl, vi, vi har lite så små planer om att försöka få ihop, för det, ska vi, det är cross-plattform, så det ska mm. gå att ko mellan plattformar. Uh, så vi ja, för det här en, släpps på PC också ja. Ja, precis. Det är i princip allting på Xbox One nu, skulle göra det. Och det ja, här går ju att co-opa över, uh, över um, konsolgränserna. Uh, så att vi ska försöka få ihop och köra lite uh, Alltså liksom få upp ett helt lag på fyra. Vad ja, ja, det hade varit, vilket jag inte riktigt, för det måste ju vara fyra, för det är alltid fyra, men det finns tre huvudpersoner. Jag vet Kanske inte en av huvudpersonerna har en tvilling? Kanske är det Tord Bäckman. <laughs> Snälla kan det här, kan jag här avsnittet får döpas bombs. efter den gamla potatishandlaren från du <laughs> <Japp>. mm. <laughs> skruva, skruva den som Tord Bäckman. Ja. Mm. <laughs> um, det är väl ungefär så. Alltså, det, det, det är svårt att säga, men att det, det, det är väldigt Gears of War hittills. Ja, hade, du förväntat, mm. hade du förväntat dig någon mer, någon, någonting som liksom fångade upp ditt intresse mer, Linus? Det är liksom den vibben jag får från dig i alla fall. Att det, det, det är så bra och ger of War har alltid varit bra. Men det finns ingenting än i alla fall som har liksom, wow, nu är det någonting nytt. Nej, men jag har heller inte sett ett jättestort behov av det. Så jag tänkte att det var okay. tajt och roligt hittills. Alltså, när jag spelade ett demo av det på nämnet ställe så um, kände jag verkligen så att just det demot var väldigt var väldigt mycket, alltså väldigt quick time-eventigt kändes det. Och mm. det kändes så här, väldigt som att försöka flasha till den. Alltså, det finns vissa, så här, alltså, vissa grejer som känns som nya flashiga gimmickiga grejer nästan, fast där kändes det verkligen som att Åh, det här känns trött och man har försökt sminka upp det. Uh, men nu när jag faktiskt spelar det så tycker jag inte, alltså då, då, då känns det mindre så, det känns mer roligt. Det, det känns som att jag skulle vilja spela, spela det med någon. Uh, och det, det, det känns som ett k spel uh, mm. men det, det är fortfarande det, det är kul. Mm. Sen, det här är bara en första åsikt, det kan ju vara att jag Ändrar att, att det kan genom gärna att man helt lyrisk eller blir helt jättenegativ. Det får vi ju se när jag faktiskt spelat lite mer av det. En sak som jag, på, som jag eh, har lite problem med det är skadan. Eh, för jag började på normal um, och spelade en bit in och kände att det här är för enkelt. De har, de har ju så att de har easy normal och så har de hardcore som de har en liten notis på. Uh, hur spelet ska spelas. Vilket mm. varför det inte är normal, det <laughs> förstår jag inte. Uh, så jag gick upp till den nivån och det är en rolig. Du fattar så... väl precis varför det är så Linus? Uh, jo, det gör jag i och för sig också. <laughs> um, men, men så går jag upp till den nivån och att det, det här är roligare, det här är bättre. Men den nivån har insta death. Alltså om du, du, du kan spränga och så dö direkt istället för att gå ner. Uh. Uh. <laughs> Det är, inte, det är inte kul. Dödlig... Yes, nära. Nu har jag dem nästan bom och så är jag sprängd i ett. Bara, Fast det är ett. hardcore, Linus. Det är hardcore att dö. Ja, men det mm. finns ju svårare svartskott till. Där kunde man ha det. Right. Ja, Där det är det, det, det death snarare. <laughs> ja. <laughs> eh, Din citat, skiva brinner upp. <laughs> citat, Anders Brunlev. Det ska kännas när man dör. <laughs> Någonting i den stilen var det. Jaha. Ja, Nej, men det, alltså, ett spel där det handlar om att överleva står och faller ju på att är det kul att överleva? Är det kul att liksom försöka överleva? Mm. Och det, det är det ju, men problemet blir ju när det blir så här ibland ganska långt mellan checkpoints och så blir du så här. Du, det går jävligt bra, du, under, du håller undan allting, du tar inte så mycket skada, du håller bara i skydd och så tittar du upp vid ett felaktigt tillfälle och så blir du sprängd och säger så, så här. Happ! <laughs> ja, ja, ja. Men, um, men. Eh, vi får se, det kanske inte blir så illa spelet igenom. Nej, nej. Du, du, du lär väl återkomma till det här spelet och, och fler av oss därtill. Ja, jag tror vi kommer vara rätt många som spelar det här. Jag vet att Ludde har precis börjat och är jävligt pepp. Mm. mm. Um, Alright. Det var, det var vad vi hade spelat, så ska vi bara i rast takt glida över till lyssnarsäcken. Vi ska börja med en liten kort fråga som kom i kommentarerna på eh, förra podden och det var en fråga om eh, vilken vad vi hade för intro i säsong tre var på vi svarar på vilket intro det var på säsong tre var på personens fråga på att nej men det var i säsong fyra så den här sången jag menade var på vi inte svarade. <laughs> um, <laughs> så personen fick jag aldrig svar. Uh, den här låten var uh, intressant, vi satt och höll på med musiken och hade en massa förslag och så lite så på skämt så, så lämnar Tobbe in ett förslag att uh, den här låten har jag och Anders pratat om lite så här, som en bubblare, lite så skämtsamt. Um, och den låten blev introt. Uh, och det är, minns du vilken det är Anders? Nej, inte, Nej. En, inte en husning jag vet, jag, vet jag vet vilket tillfälle Tobi syftar till. Men, men jag, jag kan inte höra låten i huvudet nu. Nej. Eh, det är så att i förra, I förra säsongen så satsade vi väldigt mycket på att ta Mitch Murder och göra honom stor. Vilket, Fast det var med. inte förra säsongen och det här är inte säsong fyra heller för den delen, Linus. Då, då var frågan om säsong fyra, det, det har jag ingen aning om. Det jag tänkt svara på att intro till den här, eftersom vi i säsong tre gjorde Mitch Murder stora, ska vi i den här säsongen ta ett annat litet band och göra de stora, nämligen The Prodigy. För det låter inte Tre Kilos. Vilken låt som var intro i säsong fyra ja. har jag ingen aning om. Jag kommer inte ihåg heller vad den heter, jag vet att det, ja, det är, ingen, det är ingen, ingen stor artist i stil med Prodigy, eller för den delen Mitch Murder, utan någonting mindre hittat på någon sån här. Ja, musiktjänst någonstans. Ja. Mm. Så du har helt enkelt inte fått svar här heller? <laughs> jag har svarat på det här i någon annan kommentar någonstans, tror jag. Ja, eh, vi kanske kan vi inte tvinga att dig att svara i, i inlägget på kommentaren. Ja. ja. Um, Väldigt bra svar, tycker jag. <laughs> vi, eh, vi bara uh, ignorerar det jättemycket och så går vi vidare. Vi har fått ett mejl också och det är från Tetra. Uh, trogen mejlare. Um, hon skriver, uh, hej kära svampriket. Hej. Uh, hej, tjenare. Uh, tjena uh, tjena. uh, var det där din, din Tord Beckman-imitation? <laughs> <laughs> Gå tillbaka till hörnet, Glenn, och <laughs> beslut igen. Uh, uh, hej, du, du, så du, så nu, nu, du jag, jag vet ju vad som stod i det här mejlet, uh, och det handlade ju om min min bonus slash sommarpodd och jag ja. tror att hon skrev att den var bra. Så jag tänker lyssna på Tetra och ingen annan. Ja. Du skulle lyssna på mig som läser upp Tetra, men okej okay då. Jag lyssnade igenom några bonuspoddar förra veckan och drömde mig tillbaka när jag, till när jag spelade su Tycoon och hur fruktansvärt jobbigt det var. Uh, min familj hade... Hon nämnde inte att det var bra. Hon bara nämnde att... Skit också! Lort! Min familj hade inte mycket pengar i spel, men när vi äntligen skaffade hemdata fick vi också med en piratad version av Sutaikun. Spelet tog 40 minuter att starta, och klassiskt, var helt på engelska och gick för mig och min lillebror ut på att jämföra olika ord och skriva ner dem eftersom vi förstod väldigt lite vad, vad som stod. Bland annat uttalade vi Dirt, precis som det stavas, det vill säga dirt. Skulle oh, vad fint! då. Åh, vad fint! Oh. Äh, men det var det spelet vi hade. Men det var det spelet vi hade, så det var det vi spelade. Uh, har ni haft någon liknande erfarenhet av spel från er barndom? Ja. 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 Uh, vi hade inte heller så mycket spel i mitt hem när jag växte upp. Uh, och uh, jag kommer ihåg att vi hade ett spel. Jag har absolut ingen, ingen aning om vad det hette, men det var ett spel där man spelade två stycken tvillingar varav den ena tvillingen blev bortrövad av ett troll och så skulle man gå igenom massa olika banor för att rädda ja, sin tvilling då från det här trollet. Det var typ ett pusselspel för kanske lite liksom, ja, barn i ja, säg, låg mellanstadieålder ungefär. Och det var så jäkla jä laggigt. Det var helt otroligt. Men gud vad jag och mina småsystrar spelade det där spelet till förbannelse. Det var så himla märkligt, jag har aldrig stött på det någonsin efter, efteråt. Det var så här sjukt obskyrt. Och vi hade också ett så här pedagogiskt spel, ett så här världens flaggor eller någonting. Som alltså var typ, den var från, när kan det varit, typ 97-98 där någon gång. Men de envisades fortfarande med att kalla alla länder runt omkring Ryssland för Sovjet. Vilket jag tyckte var väldigt, väldigt roligt i efterhand. Det var väldigt skönt då för att det var ju snabbt avklarat, den delen av världen fanns en flagga, det var den sovjetiska flaggan liksom. <laughs> uh, också mycket väldigt, bättre tider. Mycket bättre tider, det vill säga 98. Uh, ja. <laughs> ja, jag vet inte, jag, ja. inga, inga roliga anekdoter så som jag kommer på just nu, men jag kommer ihåg just det där att man liksom hade så knapphändig liksom tillgång till spel. Att när vi väl fick några då, uh, Gud vad vi liksom köttade det där jäkla flaggspelet till exempel. <laughs> Herregud. Ja. Jag har spelat ja. så mycket så här riktigt dåliga spel. Jag spelade, det var inte så dåligt när jag tänker efter. Jag har spelat ett lärospel om pyramiderna. Det var inte Keops pyramid. Oh, Men, pyramiden, gåtan vid, vid strand. Ja, ja, oh! Det bästa. Jag har till och med skrivit en text om det här på Riket tror jag. Tror du? Jävlar. Ja, det, vi, borde att, köra, att, vi borde köra en, en playthrough av det. Definitivt. Alltså, det, det apropå, det. apropå resor och apropå typ 90-tal och gamla spel. Backpacker. Åh! Oh, Fyfan oh, vad, uh, yes. vad dålig jag var på det. <laughs> ja. Yes. Spionuppdrag, eller när man skulle bli spion var alltid svårast. <laughs> jag tyckte det var jättesvårt med jägare. För de oh, jävla, det. Hjortarna var skitsvåra att träffa. <laughs> Just fast det var ju också det roligaste yrket du kunde ha. Man åkte alltid till Norge och var jägare. för att få skjuta i backpacker. Nej, vänta, vänta. Är de, jag har inte spelat, är hade jag spelat lärt alla frågor. globetrotter. Vilket är det där då? Det är typ samma sak, fast det förstod jag. Jag hatade backpacker, <laughs> för jag förstod det inte. Men jag spelade globetrotter. Ja. Ja, förlåt, jag bara dig. Syrran <laughs> eh, lärde, lärde sig alla frågor, så hon, hon kunde alla botanikerfrågor. Ja. Alltså hon kunde alla. Hon, hon var hon 100% alltid när hon skulle bli botaniker. <laughs> oh, God. Ja, fina minnen. Ja, jag och min granne, eh, vi försökte en gång, det, här, det, det var, Diablo 2 var nytt. Eh, vi försökte och vi, vi tänkte att vi skulle bränna det här spelet så att jag kunde spela, gå hem och spela det på min dator. Så vi tog, vi tog alltså, snabbikonen, vad heter det, genvägen till Diablo. Och så drog vi den till den tomma skivan, alltså D eller vad det nu är i, i, i hanteraren. Och så la vi den där och sen så tänkte vi att det skulle funka. Det gick inte. Det, gjorde, det gick inte. Nej. Nej. Det, jag förstår det faktiskt. <laughs> det gör jag också, nu så här i <laughs> efterhand. <laughs> ja, det värsta är att vi är så det funkar idag. Det är, ja, ja, det är så du gör idag, så alltså. det, det var bara före din tid Glenn. Ja, alltså, inte, inte genvägsikonen i och för sig. Det räcker ja, du inte. det fan om inte, ja. Mm, det är ett gränsfall nu alltså. alltså om, om, om man pratar om sådana här gamla läroplansspel, jag vet inte hur väl Rosa Pantern-spelen klickar in där, men Rosa Pantern Resa på egen risk är ett spel ja. som jag har spelat fan. flera <laughs> gånger. Fan, äh, jag har tror... pratat om det spelet mycket ja, men det men är... du... Jag har så mycket minnen kopplat till det. Alla det... de här spelen som vi talar om nu, uh -huh. finns med i den texten jag skrev som heter typ ”Jag vill ju bara lära mig”. <laughs> vi får nästan länka, här, internlänka till dig och din text Glenn, för Måste ingen läser det. dig annars. <laughs> Men, sluta vara så taskig! <laughs> <laughs> oh. <laughs> för, det, för det som lyssnar så tycker jag att jag är väldigt taskig mot Glenn, så är det för att jag är, okay. jag är väldigt taskig mot Glenn, för att jag vill se hur långt jag kan pusha honom innan han flippar. Ja, det är Nej. Du skulle ha varit med för några veckor sedan när vi höll på att flytta. <laughs> jag har flyttat, <laughs> jag också Glenn. <laughs> du, <laughs> du, just, du skulle stått, stått där över honom och bara. Fan vad dåligt du sätter dit listen Glenn. <laughs> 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 Jävlar vilken örfil det hade blivit. <laughs> oh, shit. Nej men alltså resa på egen risk, Rosa Panten är ju inte ett, ett så kallat bra spel. Men, men jag har haft väldigt, väldigt roligt med det. Det bor och, och, en miljard människor i Kina. Fler det, än en miljard bor det där. Vi var fångad i en... Bubbla. Bubbla. Ja. ja. just det. I Helvete. tid, i Butan. vi ändras nog i tid. Så mycket bra låtar det där spelet. Nej, det är mycket <laughs> låtar men de är inte bra. <laughs> <laughs> ja. men, men jag tycker ändå att det finns ett reko peka klicka spel där någonstans. Och det var ändå helt på svenska och det var ändå ett lärande i det. Jag tycker ändå att det har sin, sin plats i spelhistorien. Och en sista, sista fistbump till Rosa Pantern resa på egen risk. Som inte går att hitta spelbart idag va? vad som verkar. Vilket är synd. Få det... hemma och, hem och leta i lådorna hos mamma och pappa. Kan ligga kvar där. Ja, fast det är ju det som är grejen. Att även om du hittar ett original så är det någonting med... För det här var ju innan Windows XP-tiden liksom. Jag tror det var Windows 98 2000 man spelade det här på. Mm. 98, Windows 98, vilken jävla maskin det var. Ja, det är det. Maskin? Ja, men det är ett operativsystem. Min dator med Windows 98 tänkte jag på. Det var... Okay. Oh. Virtuell maskin eller whatever. Fuck djungeln! Fuck you. <laughs> Men jag vet också när jag skulle spela Pyramiden, så att Jag hittade en låda länge. Nu ska jag spela där Stoppa in det i min Windows XP. Nej. What is this shit, liksom? Jag fick det funka, men det var så att typ om jag klickade på fel så den bara kukade ur. Det var färg överallt. Finns det inte liksom flera sådana där motsvarande skum-vmm program man kan ladda ner som kan liksom översätta. Men jag tror du, ja, precis om du laddar ner en, en, en Windows 98 emulator Ja, precis. Säkerligen, men jag var även när jag gjorde det här så var jag ganska ung och dum i huvudet. Ja. Du ja. vet att jag lärde mig använda datorer när jag började jobba på, på mitt nuvarande jobb för två år sedan. Det var då jag bara, ja ah, det är så här saker fungerar. Jaha, det... jag, jag testade att starta om datorn alltså? Det är så ja, den, den kunde jag, men det okay, var också ja. den enda jag kunde. Ja, det är bra. Det är bra. Drutstopp i sladden igen. Ja, <laughs> precis. Det är så jävla Min, min dator på jobbet går inte att starta när den har typ sladdar i sig. Förutom strömsladden. Är, skärms, är skärmkablar eller USB-sladdar så startar den inte. Okej. Okay. Det var... Toppen ...speciellt. <laughs> ja. Fatta vad lång tid det tog innan vi kom på det första gången. Aha. Den datorn var ju några sekunder från att bli knivad. Var det, en det, en <laughs> det, det var ju nära. <laughs> jag älskar att för övrigt att, att kniva en dator är ett begrepp som, som invana svamppoddlyssnare kan relatera till. Ja, kan, eller kan relatera. Kan komma ihåg var det kommer från. Jag ja, vet inte om de kan precis. relatera till att knivan <laughs> Fast fan alla som, eller alla, men vi... vi, vi. Mm. Vem har inte lämnat bitmärken i sin handkontroll? Ja. Uh. <laughs> Eller slagit på ett tangentbord till att liksom någon knapp lossnar. Mel mellanslag lossnar, så kan man sätta på när man fortfarande är arg, och så är det svårt för den är så wobbly, och så är det två jävla metallgrejer som ska ner runt en. Jävla grejer! Fuck. Andas Linus, andas. Så. Ja, så att slå inte på tangentbordet. Sig. Slå på en lillebror. Det, det är väl mitt tips. Jag att vi tog frågan där och spann iväg lite på något vårt eget håll och kom till typ lärospel. Men jag tror det blev ett någorlunda svar. Innan vi, Glenn vill ha ordet en gång till i den här podden. <laughs> jag ville bara tacka. Vi förra, gången, förra gången jag var med i podden så, så sa jag lite på skoj att jag inte hade fått ett enda mail till min personliga svampodd. Mejl alltså, Glenn.svampriket. Glenn <laughs> och, och det, Men det har jag fått nu. Fyra stycken. Jag ville bara, jag ville bara eh, tacka er som har mejlat mig. Eh, förutom Joel. För det var ju inte ett mejl som man borde tacka för. Eh, <laughs> eh, så tack så mycket. Det var det. Innan vi lämnar påstecken så ska vi eh, såklart avslöja förra veckans tävlingsvinnare. Um, och det blev... Kan någon du, du kan göra trum... En solo, vad heter det? Virvel. Virvel Anders. Martin Du-du! Uh, hurra! Han gav då alla tre rätt svar, vilket, vilket flera av er ville säga gjorde. Uh, vi fick in många, många svar på tävlingen. Uh, rätt svar var såklart Supernatural på första, Smoky and the Bandit på andra och Bullet på tredje. Och han vinner Forza Horizon. Uh, och hur det där sköts med, hur det skickas ut, det är alltid det Luddes. Uh, Ludde kommer lösa det, och du kommer få spel. Grattis! Grattis! Forza Horizon Grattis. 3 är viktigt att poängtera ut. Så att ja, det Forza är det Horizon viktigt. 3. Ja. ja. Nej, vi, nej, ni får Forza Horizon från 2000... Kallt. 2000 kallt. 2080. Mm. 2000 korv det vill vi har etablerat? Jag har inte hängt med i svängarna. Nej. Oavsett, det var en fruktansvärt förvirrad podd. Förhoppningsvis låter den inte lika förvirrad när ni hör den som när vi spelade in den. Uh, jag tror vi alla behöver vila. Jag, ty um... jag, ty jag tycker Linus har gjort ett jobb med den här podden. <laughs> Japp, jag var här. <laughs> ja, <precis. laughs> ja. alltså jag satt och tänkte ja, men jag har skaffat brödtyg, jag har skaffat mixtativ, jag har skaffat ett extra puffskydd. Allting är så jävla proffsigt så att då måste jag ju tappa bollen fullständigt istället. <laughs> Det enda man inte kan köpa på typ valfri mediabutik. Det är talang. <laughs> ja. Ja, I nästa veckas podd så är det i alla fall Ludde som tar tag i det här igen. Och han har lovat att spela in från en alldeles ny stilen bil. Ha det så bra allihopa. Hej då. skriva upp när det här händer. För jag glömmer alltid skriva upp när vi byter grejer så måste jag sitta och lyssna som en idiot. Det är för att du är en idiot. Uh, Okej, okay. jag tänker göra så här. Jag tänker klippa <laughs> lite här för att jag tänker säga <laughs> rätt information. <laughs> <laughs> så jäkla förvirrande. Uh. Och uh, innan vi helt lämnar mejlsäcken så ska jag väl, uh, ska, ska vi ta och utan att säga förra veckans uh, vinnare, förra veckans vinnartävlingen. Jag är så slut i huvudet just nu. Det svårt att göra det för dig Linus. Backman! Så jäkla bra. Ah. Jag har en grej att jag alltid måste klanka på Glenn. Jag vet inte vad det är med mig. Men Glenn liksom faller så jävla bekvämt Anders, in i offer. Det är inte bara du. Nej, såklart så ska eh, han. Jag minns inte vad han sa. Alltså, Linus, avgå. Det är mycket kreativt klippande i det här avsnittet. Så jävla spretig podd. Nu håller du din lilla mun. Mm. Jag, jag satt och tänkte på det dagen Fan vad mycket podd jag gjort. Jag borde verkligen vara bättre på det.